I Riksutställningars entré i Visby visas just nu 50 affischer från några av de utställningar myndigheten varit med om att producera sedan 1966. Affischerna är monterade på lätta trälister som bärs upp av nästan osynliga vajrar. En billig, enkel och inte minst lätthängd konstruktion. Per Björklund, sakkunnig inom bildteknik på Riksutställningar, berättar om tekniken och tankarna bakom. Vi vill göra den ganska enkel, så att då använder vi bara vajrar och trälister egentligen. Plastklädda vajrar som där vajerlåsen låser åt väldigt hårt. Affischerna är monterade på kaparskivor och utfrästa spår i trälisterna där kaparskivorna går in. Och de är låsta med små skruvar. Och sen är det bara vajrar som hänger upp listerna. De går upp till en mötande vajer som vi kunde använda befintliga fästpunkter till. Så att det är tvärgående vajrar och sen är det vajrar ner mot golvet. Och vi valde att ha affischerna ungefär på 2,30 för att man ska kunna gå under dem, för det ska vara en luftig utställning och inte hindra eftersom det är ett offentligt rum. Det speciella är väl att den skulle kunna fungera i många entréer och offentliga rum överhuvudtaget utan att störa verksamheten. Vi ville ju ha att upphängningarna försvann in i rummet så mycket som möjligt, därav vajrar och trälister som vi har betsat i samma träslag som väggarna har. Och vi använder mycket råstål i det här huset, så att då vajrarna är ett bra inslag. För det är affischerna vi vill visa och inte upphängningen egentligen. Den här lösningen passade ju bra för affischer, men kan man tänka sig att använda samma upphängning för till exempel tavlor eller andra föremål? Det behöver inte vara affischer, det kan vara tyg, det kan vara vanliga fotografier, och det skulle kunna fungera väldigt bra som en komplement till utställningar eller om man vill profilera sig själv, sitt museum. Då ska vi se vad du har använt för prylar till det här. Precis. Vanliga furulister som sedan betsas för att få rätt färg. De beställde jag med ett utfräst spår. De som hänger mitt i rummet, de har 10 mm spår. För det är dubbla kaparskivor som är 5 mm som trycks upp. Och längs väggarna så är det bara ett 5 mm spår fräst för enkelskiva. Då. Och där fäster vi bara en liten dold skruv som man inte tänker på som en extra säkring för kaparskivorna. Då. Sen borrades hål för vajer. Och där hittade jag en väldigt fin liten låsnippel som låste till väldigt bra på de här plastklädda vajrarna. Det vill säga att det borrades hål och försänktes in. De som hade 10 mm spår, där försvann ju den här vajnippeln in i, så att de var väldigt dolda. Men tack vare att vajern är plastklädd så nyper den här väldigt bra. De här använder vi i övre delarna som inte är så synliga. Där jag trodde att de här skulle vara billigare, men det visade sig att den här nipplarna var till och med billigare än vanliga vajlås. Det handlar om kanske en 5-6 kronor styck bara. Den här utställningen gällde 50 affischer. Hur lång tid tog det ungefär? Hängningen av utställningen gjordes på en dag. Men då var det ganska genomtänkt allting från början. Kan du säga någonting om kostnaden? Ja, trälister som beställdes färdiga låg ungefär runt 1000 kronor. Och det var ungefär 25 löpmeter skulle jag tro. Och vajrarna och vajerlås, ungefär samma kostnad, 1000 kronor. Kaparskivorna var väl den stora kostnaden nu. 50 stycken, 70, 100, strax under 6 000 kronor.